Sexy. Rättegången mot männen bakom fildelar-sajten The Pirate Bay rullar vidare. Idag var det dags för de åtalade att försvara sig. Inga demonstrationer utanför tingsrätten idag. Men åklagaren och musik- och filmbolagens företrädare pressade grundarna av Pirate Bay hårt för att visa att de var mycket medvetna om att det fanns upphovsrättsskyddat material på fildelartjänsten. Men grundarna själva tycker inte att upphovsrätten är det viktigaste. Det som driver mig är ju demokratiseringsprocessen och det som händer kring allt det här, yttrandefrihetsidéerna som finns bakom det hela. Och att helt enkelt ta bort makten från ett bolag som sedan bestämmer vad andra människor ska delta i. Jag är ju en väldigt stor tillhängare av deltagarkulturen och jag vill att alla ska vara delaktiga i saker. Medan en talar sig varm för den fria tillgängligheten på nätet menar en annan att han inte bryr sig ett dugg om några idéer bakom. Jag bryr mig verkligen inte om ideologin bakom piratkopiering eller upphovsrätt eller någonting, eller politiken. Jag gör det här för att det är jävligt kul att driva en stor sajt. Fildelning är lagligt, till och med den på Pirate Bay. Men det som är olagligt är att fildela material som är skyddat av upphovsrätt. Och det är här stridslinjerna går mellan Pirate Bay-anhängare och motståndare. Jag tycker väl det viktigaste är att få fram att Pirate Bay inte sysslar med någonting olagligt och att det står så i lagtexterna, att det finns prejudikat på fallet. Och det är väl det som är viktigt för mig, för att jag tycker att om Pirate Bay skulle fällas så är det bara lika bra att stänga ner hela internet. Åklagarsidan gör sitt yttersta för att visa att penningbegär och vinst ligger bakom Pirate Bay. Vad säger du till de upphovsrättsmän som menar att en sån här tjänst gör att de inte får betalt, att de inte kan leva på sin konst och sitt utövande? De borde ju prata med sina bolag först och främst för att se till att de kan leva idag, för att de får inte speciellt mycket pengar från dem heller. Men det är också så att fildelningen visar ju, all forskning kring det visar ju på att upphovsrättsmännen tjänar mer på det. Jag kan säga till Lars Ilshammar, du är IT-historiker och har koll på den forskningen som Sunde hänvisar till här. Han säger att all forskning kring fildelning visar att upphovsmännen tjänar på det. Vad säger du om det? Tycker du att han drar rätt slutsatser? Det finns inte så mycket forskning, vilket är ett problem. Mycket tyckanden, påståenden, inte minst från skivindustrin och underhållningsbranschen, om hur mycket man förlorar. Där en nedladdad fil är lika med samma inkomster som har försvunnit, men väldigt lite kunskaper. Ett par mindre studier tidigare, bland annat en som KTH gjorde häromåret. Det kom en stor undersökning som den holländska regeringen har beställt av någonting som i Holland skulle motsvara kanske Vinnova, verket för innovationsservice i Sverige, i januari i år. Och den visar två saker. Ett, att de som laddar ner olagligt skulle förmodligen aldrig ha gått och köpt den här musiken eller filmen annars. Men däremot så kan de bli lockade när de hittar en ny grupp som man har hört talas om att köpa skivan faktiskt. Och det stödjer ju inte skivindustrins eller underhållsbranschens argument. Det andra som den här undersökningen visar är att det samhälleliga genomslaget eller effekten är väldigt positivt. När människor inte behöver betala eller tycker sig behöva betala för kultur, så använder man de pengarna till annat istället. Man lägger på annan kulturkonsumtion och det skapar tillväxt i samhället helt enkelt, som är mycket större än det som underhållningsbranschen tycker att man förlorar. Så fildelningen gör att vi konsumerar mer kultur, kan man säga? Ja, kort sagt. Men den här argumenten för skivindustrin, när man hela tiden har hävdat att försäljningen har minskat på grund av illegal nedladdning, ligger det någonting i de slutsatserna? Ja, kan man säga att vi vet för lite om det. Det behöver inte alls vara så. Det kan vara ett så kallat statistiskt samband. Ett berömt exempel är ju att när storkarna försvann från Skåne i början på förra seklet, då minskade barnafödandet i Sverige. Och ingen skulle påstå att det hänger ihop egentligen. Det kan ju vara så att det finns någon tredje eller fjärde faktor som påverkar skivförsäljningen som inte alls har med fildelning eller olaglig fildelning att göra. Som till exempel digitalisering av mediet? Det vet vi väldigt lite om. Vi skulle behöva forska mera. Och man kan ju tycka att det här borde ha gjorts för länge sedan. Om regeringen i Sverige tog något intryck och man menar allvar med att det här är en stor fråga, man menar allvar med att man inte vill kriminalisera en hel ungdomsgeneration som man sa i förra valrörelsen, så borde man imorgon ge ett sådant uppdrag. Det är konstigt att det inte har hänt redan. Så du uppmanar politikerna att gå vidare i frågan helt enkelt? Absolut. Politikerna har ju kommit väldigt lindrigt undan från alla sidor. Man har gjort det här till en juridisk fråga mellan två parter, men politikens klassiska roll att lösa sådana här konflikter, att hitta kompromisser som fungerar, det har man ju helt kapitulerat ifrån. Tack Lars Ilshammar för att du kom hit.